Då ska jag förenkla det här. Sätter på gemensamt bråksträck, Jag får då A plus 3 här gånger 10. Och här nere får jag 5A. Parentes A plus 3. Sådär. 10 och 5. Båda finns i femmans multiplikationstabell. 10 delat med 5. Det går två gånger. 5 delat med 5. Det går en gång. Och sen ser jag att jag har de här parenteserna som faktorer, så den och den går att förenkla bort. Så kvar får jag då 1 gånger 2 här, som blir 2. Och så får jag 1 gånger a gånger 1 här, så det blir a ett kvar här. Så 2 delat med a.